Jaktlaget Torpet har samlats i gryningen för att jaga älg. Andra tillåtna dagen i södra Sverige. Man har 2400 hektar på Hallandsåsen. Lite uppmärksamhet! Hallå! Ronny har lite problem med rösten idag. Vi ska vara rädda om den ska hålla hela veckan. Idag ska vi ta drevjakt. Och det blir på vår södra del. Och ni kommer snart få era pass tilldelade. Älgjakten är ganska nytt för mig egentligen. Jag har inte jagat älg så många gånger faktiskt. Men jag blev bjuden hit upp för ett par tre år sedan och det är ju en fantastisk upplevelse. Det är ju oerhört mäktiga djur som jag har stor respekt för. Och där är en 200 meter och sly i vägen. Älgjakten sticker ut ifrån för en sydskåning som inte ser älg någonstans på sin jaktmark utan allting annat i stort sett, så är ju älgjakten ytterligare en dimension med detta magnifika djuret som är så stort och imposant och som man oftast bara tittar på. Sällan får chans att skjuta. Jag har jagat älg på allvar kanske i 3 år, totalt i 10 år, och skjutit 2 älgar. Så att det är inte så ofta det händer. Det är inte det som är det viktiga i detta, utan det är, ger man ytterligare en dimension i själva jakten att få vara med på en älgjakt. En ko och kalv är på väg åt vårt håll. Det brakar till bakom oss. Det känns som man kan ta på dem. Kalven. Vi tycker mer det ser ut som ko och kviga. Man ångrar aldrig ett skott man inte skjutit.